Hej och tack för att ni har varit med oss när vi i Vänersborgs kommun har firat nationaldag en hel vecka. Vi hoppas att ni har haft lika trevligt som vi när vi har spelat in de här inslagen, och hela 10 stycken har det blivit, och nu är det dags för finalen, det 11:e inslaget. Och det här är ju klassiska ingredienser i ett nationaldagsfirande. Man har ett högtidstal och man har nationalsången. Sången där får vi hjälp av Hungkungstipendiaten Olivia, och högtidstalet. Då säger vi välkommen till Anna-Lena. Sveriges nationaldag, svenska flaggans dag. Vilken härlig känsla. Naturen är grön och vacker, sommaren är i startgroparna och barn och ungdomar ser fram emot sommarlov och student. Jag heter Anna-Lena Levin och är kommunfullmäktiges ordförande här i Vänersborg. Förra året var jag konferensier, och då hoppades vi på att det var ett udda år med hårda restriktioner och att pandemin snart skulle vara över. Nu är vi här igen och situationen är nästan densamma. Pandemi med restriktioner. I år har jag fått äran att hålla nationaldagstalet, och naturligtvis är även det påverkat av covid-19. I år hade jag hoppats att vi hade kunnat ses på sanden i Västra Tunen, Brålanda eller Frändefors och firat denna dag tillsammans med musik, flaggor, vimplar och glada tillrop som tidigare år. Men vi får fira på ett annat sätt, och jag hoppas ni uppskattar att vi ställer om till digitalt istället för att ställa in. Veckan som gått har präglats av fina utmärkelser och olika inslag, hoppas ni sett. För Sveriges nationaldag är verkligen något att fira. Vi har ett underbart land. Vi har fred och frihet. Vi har yttrandefrihet och allemansrätt. Jag upplever att vi är vänliga och hjälpsamma i Sverige, och att vi har hjälpt varandra tillsammans genom den här pandemin. Vi har hittat nya vägar och visat vad vi kan åstadkomma tillsammans. Vi har låtit bli att resa, vi har jobbat hemifrån, vi har lärt oss massor av nya digitala hjälpmedel, såsom Teams, Zoom, ja ni vet. Det känns väldigt länge sedan livet var som förr, före pandemin, när man kunde gå på bio eller festivaler och sitta på möten fullt med människor i lokalen. Jag hoppas vi snart kan återgå till det, jag längtar. Jag är dock mycket imponerad av alla föreningar och företagare som har kämpat i motvind och ställt om och hittat lösningar för att kunna fortsätta sin verksamhet, och som har kämpat på och överlevt trots hårda restriktioner. Jag är mycket tacksam mot all personal, fantastisk personal inom vård och omsorg, som kämpar med visir, skyddsutrustning och långa hårda dagar. Håll ut och ta hand om varandra. Nu är det lyckligtvis fler och fler som vaccineras, och vi gör det för varandra, oss själva och den vi älskar. Jag hoppas att alla som kan och får ta möjligheten att, som Sverige ger oss, att ta vaccinationssprutan när vi erbjuds. Jag vill också att ni idag hissar flaggan och verkligen njuter av denna dag och firar. Ring din vän, ha ett webbsamtal med din släkting eller ta en promenad med en familjemedlem. Passa på att gå nationaldagstipspromenaden som vi anordnar med Active Quiz, samtidigt som du får frisk luft där du befinner dig. Fina priser utlovas. Är du ny svensk medborgare, grattis och välkommen till Vänersborg. Du vet väl om att du får en egen bordsflagga om du vill. Kontakta kommunen. Ha nu en riktigt skön sommar och håll ut, håll i och håll avstånd. Snart kan vi kramas och mötas igen. You.